Hej! Jag höll bara på. Det var en hemlis. Nu kör vi! Hela veckan har vi pratat om vad man ska göra om någon gör någonting dåligt mot din kropp. Och man ska ju såklart berätta, men ibland kan det vara svårt och jobbigt att göra det. Och då blir det en dålig hemlis. Och en dålig hemlighet, det är någonting som man har här inne som skulle må mycket bättre av att komma ut. Och det blir som en klump i magen. Jag har en film som visar vad man ska göra åt det här. Det finns både bra och dåliga hemligheter. En bra hemlis kan kännas spännande och pirrig. Som om någon kittlar på insidan av magen. En dålig hemlighet kan kännas som en sten eller en knut i magen. En dålig hemlis kan vara att någon brutit mot kroppsreglerna och gjort något som känns konstigt. Om du tror att någon bär på en dålig hemlis, så fråga. Om din kompis inte vill berätta, fråga inte mer just då. Ibland behöver vi tänka på saker ett tag, så fråga igen en annan gång. Kanske är det lättare att berätta då. Den som har blivit utsatt är inte ensam. Tyvärr händer det ganska många barn. Då är det viktigt att veta att det finns hjälp. Nästan alla människor vill hjälpa till. Att fråga eller berätta om en dålig hemlis är jättemodigt. Så modigt att det borde ge medalj. Att berätta om en dålig hemlighet brukar kunna ta bort stenen i magen. Eller i alla fall gör den mindre. Och kom ihåg, om du inte vill att det ska vara en hemlighet, så är det inte det. Finns det något du vill berätta om som hänt dig eller någon du känner? Prata med en kompis, din lärare, skolsköterskan eller någon annan vuxen som du litar på. Du kan också kontakta någon som har som jobb att hjälpa barn. Ja, en tjock hand. Jag håller på med min hjälpande hand. Ja, vilka som jag kan kontakta när jag är ledsen. Ska jag fylla i här. Och det här tycker jag ni också ska göra. Det är lätt. Allt ni behöver är papper och penna. Mamma. Pappa. Och Malin. Henne glömde jag ju. Hur är läget, tjejer? Bra. Ska ni säga vad ni heter? Isabella, fast kallas för Bella heter jag. Ja. Ella. Ella. Lärke. Alice. Och Alice. Och här har vi Erik. Yes. Som jobbar på Rädda Barnen. Mm. Honom kommer ni ihåg, va? Ja. Mm. Det här med hemligheter, vad var det för olika typer av hemligheter? Dåliga hemligheter som blev lite bättre om man berättade dem för någon. Och bra hemligheter som kan kännas typ lite pirrigt i kroppen. Och man blir lite så glad. Ja. Och tycker det är roligt.
Men jag tänker så här, Ella, hur ser man skillnad? Hur vet man skillnad på en dålig hemlighet och en bra hemlighet? Ifall man då får veta den hemligheten, då kan man veta om den är dålig eller bra. Just det, först måste man få veta vad det är för hemlighet. Ja. Vad skulle du säga, Lerke? Lite på ansiktsuttrycket. Om det är bra så kanske man typ ler lite, men om den är dålig så kanske man inte direkt ler. Nej, då kanske man inte ser så glad ut då. Typ så här. Ah, okej, så man kan gå lite på kroppsspråket. Ja, försöker. Men ska man berätta om en dålig hemlighet? Ja. För då kan den dåliga hemligheten kännas lite bättre om man kan säga det till någon, så slipper man hålla en dålig hemlighet jättelänge för sig själv och gå runt och ha en klump i magen för att man känner att det är dåligt. Vilka hemligheter ska man hålla för sig själv? Typ om man är kär i någon, då kan det vara skönt att hålla den för sig själv. Så det är en bra hemlighet? Mm. Ja. Ella? Ifall man har en hemlighet som kanske är lite pinsam och som man inte har så lätt för att berätta. Hålla för sig själv. Om man är barn så är det mycket vanligt att man berättar för en kompis än en vuxen. Men finns det några saker som det ändå är viktigt att man måste berätta för en vuxen? Om någon har brutit mot kroppsreglerna, är det en sån hemlig som man behöver berätta för en annan vuxen? Ja. Men hur ska en vuxen göra om man berättar för en sån vuxen? De ska försöka lyssna så mycket som möjligt. Toppen! Vem är du? Jag heter Hanna och jag jobbar som barnpsykolog här på Rädda Barnen. Det betyder att jag träffar barn som har varit med om olika jobbiga saker och behöver komma till oss för att få hjälp. Jag har också varit med och jobbat mycket med att ta fram Stopp min kropp-grejer. Bland annat har jag varit med och skrivit böcker om Stopp min kropp. Hur känns det efteråt när man har berättat? Ja, men när man har burit på en dålig, jobbig hemlighet så känns det ofta skönt när man har berättat. Det kan ha känts pirrigt först eller jobbigt först. Men sen är det ofta så att klumpen i magen blir lite mindre. Och det känns också som att man kanske vill berätta mer och träffa den personen igen. Vad betyder Stopp min kropp för dig? För mig så handlar det framförallt om att vi alla, spelar ingen roll om du är gammal eller ung, kille eller tjej eller vad det nu kan vara, ska få bestämma över sina egna kroppar. Alltså det är ett bra namn tycker jag, väldigt bra namn. För det är precis vad det är, att din kropp är din kropp, och känner du att någon gör någonting mot dig fysiskt eller även på nätet som du inte tycker är okej, då är det inte okej. Och då tycker jag att man ska höra av sig till en vuxen och prata med en vuxen. Och du ska verkligen, verkligen känna att det är aldrig någonsin är ditt fel att du känner som du gör. Våga prata med en vuxen, för det är stopp, det är min kropp. Okej? Okay? När jag hör ordet stopp min kropp så tänker jag att det är ett så bra ord att använda om någon gör någonting mot dig och din kropp som inte känns bra. Det hjälper också mig som vuxen att förstå vart eran gräns går. Tänk vad bra att det finns ett ord som hjälper dig som barn och mig som vuxen att förstå och prata om kroppsregler, samtycke och privata kroppsdelar. Och det viktigaste att komma ihåg är att det är du som bestämmer över din kropp och ingen annan. Om du tror att någon har en dålig hemlis, våga fråga. Om personen inte svarar, fråga igen. Om du inte vill eller kan prata med en förälder finns det andra som kan lyssna. Till exempel på skolan. Ge inte upp. Nästan alla vuxna vill hjälpa dig, bara de får veta vad som har hänt. Om du får höra om en dålig hemlighet, berätta för en vuxen. Det kan kännas som att skvallra, men det är tvärtom. Du hjälper en kompis. Så där. Jag har möblerat om lite för att jag väntar gäster i studion. Och här kommer de ju. Ellen och Gustav.
Välkomna. Tack. Hej. Hej. Eller ska jag säga, det här är min hälsning som jag kom på den här veckan. Ja, så säger jag hej. Vill ni testa? Ja, okej då. Jättebra. Okej, men vi väntar på en till gäst. Och här kommer hon. Nämligen, hej, Hanna som är barnpsykolog på Rädda Barnen. Ja. Ja, och jag har förstått att ni har hängt ihop lite den här veckan. Ja, Gustav och Ellen har ju hjälpt till lite och fixat lite inför den här veckan. Hur har det varit? Det har varit kul. Ja, jag är lite nyfiken också på vad ni faktiskt har lärt er. Ja, jag också. Jag har lärt mig att om någon gör någonting som man inte känner sig trygg med eller som man inte vill, så ska man alltid säga stopp. Precis. Att alltid säga stopp. Och jag har lärt mig vad som är okej med mobilen och inte, och vad man får göra med den. Så stoppreglerna och vad man får göra och inte, det gäller även på mobilen. Just det. Det är bra. Och har ni liksom, jag vet att ni också nu vet vad en bra och en dålig hemlis kan vara. Och då blir jag lite nyfiken på, vad är ert tips på om någon går och bär på en dålig hemlis? Berätta för en vuxen. Det kan vara vem som helst. En förälder eller någon lärare eller idrottsledare. Men om det är svårt då? Hur gör man då? Ja, då kan man berätta för en kompis eller någon man känner trygg med, och så kan den överföra. Ah, bra. Smart. Så det där är bra också, att hjälpa kompisar som bär på dåliga hemligheter. Jag tänker också att det vore spännande att höra, vad har ni tyckt har varit liksom roligast med Stopp min kropp? Jag tycker frågesporterna var väldigt bra. För att då kan man göra dem med klassen, eller så kan man göra dem med familjen. Precis, och lära sig tillsammans. Ja, då blir det lättare att prata om de här sakerna sen. Det är bra. Och jag gillar lejonet som bestämmer över lagarna. Ja. Såg du att lejonet först var liksom som en person, och sen på den där idrottsdagen så var han lite som en domare. Och där bestämmer man ju också över lagar. Men vad fint. Ni har ju fått med jättemycket. Verkligen. Men om jag vänder frågan till dig då, Sanna. Vad tycker du är viktigast att ta med sig? Ja, men när man ska tänka, liksom, om vi ska sammanfatta veckan, så tycker jag det första är det här med kroppsregler. Att man verkligen pratar om dem och fortsätter ha dem uppsatta. För att liksom hela tiden prata om vad man får och inte får göra med och mot barns kroppar. Och sen skulle jag säga den andra saken som jag tycker är jätteviktigt, det är ordet samtycke. Som är ett ganska nytt ord som vi har börjat använda, som betyder att tycka samma. Och att det är verkligen kolla av det. Att tycker den andra att det här är okej? Tycker jag att det här är okej? Tycker vi samma? Och den tredje, som kanske är allra viktigast, det är ju det här med barn. Att barn faktiskt ska försöka hitta någon vuxen att berätta för om det känns jobbigt, om något har hänt. Även fast de har hört att de inte får säga eller att det är hemligt. Att försöka prata med vuxna. Och där är det verkligen ett medskick till vuxna också. Att prata ofta med barn om de här sakerna. För då blir det lättare att berätta sen. Så det tänker jag. Prata om det. Prata om det. Ja, jag har lärt mig massor. Och ja, Stopp min kroppveckan är snart slut. Men kom ihåg, ingen ska behöva gå med en klump i magen. Om det är någonting som är jobbigt, det ska ut. Kom ihåg det. Din kropp är din kropp. Min kropp är min kropp. Hej då, ta hand om er.